Okej, nu är jag alltså i den här kulan, typ lejonkulan, och jag har fått en ny peruk. Nej, jävligt konstig alltså. Långhårig, men fan, kolla in det här. Kolla, det är liksom riktig ved här. Och här har vi kungatronen. Där ska jag sitta. Kommer jag sitta här bara. Men here. We are Vikings. Så jävla sjukt alltså. Och mitt svärd. Kolla, riktiga sköldar också. Nej. Plast, va? Kolla, så jävla sjukt. Tallrikar. Fan, man åt på sån här förr. Nej, är det riktiga? Fan, riktiga horn alltså. Nej. Tänk. Här kommer de sitta. Kolla på mig. Frasse. Frasse Björk. Skådespelare. Helt jävla sjukt alltså.